du? Jag har en person som vill prata med dig. Hej Fia, det är Maja. Hejsan, det är Fia. Hej. Är ni ute och seglar? Ja, eller jag seglar inte, men jag coachar barnen som seglar. Du? Ja. Jag ska vara konferensier på Parasportgalan. Mm. Och jag har den fantastiska roliga nyheten och meddela att du har blivit årets kvinnliga idrottare. Nej. Grattis. Du skämtar? Nej. Det är du, Fia. Men det trodde inte jag. Hur känns det? Vad säger tankarna? Oj, dels är jag chockad då. Jag pratade med en reporter för en och en halv vecka sedan och då frågade han, vad tror du chanserna? Och så sa jag att alltså de jag konkurrerar mot, man ska säga, de har gjort väldigt fina presentationer. Vad säger man? De har gjort bra resultat. Precis. Och sen så... Ja, jag vet inte. Jag tycker du är jätteväl förtjänt av det. Och jag är jätteglad att få meddela det till dig. Ja, nej, jag är helt mållös. Men du får ha det jättebra, så ska jag fortsätta. Ja. Nu har de gått och mål här. Ja, fortsätt fokusera på dem. Ja. Ha det så bra. Detsamma. Hej, hej. Hej. Vad tänkte du när Maja ringde? Alltså, dels blev jag chockad av Maja då. För henne har inte pratat med mig länge då. Nej, det var... Wow. Vi får ta igång här igen, annars blir de så loja annars. Sabbar din träning då? Ja.